Detta är nog en av mina största mindfucks i jakten på sunkpubbar. Ja, här grabbar. Var är vi idag? Vi har för en gångs skull tagit oss tillbaka till Stockholm, där allting en gång började. Ja. Och vi har med oss Niklas idag. Där allting en gång började också. Ja, precis. Med Niklas. Mm. Med sunkpubbsjakten och Niklas. Mm. Ja. Vår sunkigaste kompis kan man väl kalla honom. Absolut. Var är det vi är någonstans utanför? Vi befinner oss just nu på Hornstull, just nedkanten av Liljeholmsbron. Och bakom oss har vi älgen. Älgen! 32 spänn för 40 centiliter. Det tycker jag är jävligt bra. Ja. Och vi ska äta här idag också. Du, vi ska äta här också, ja. Jag kom precis från tåget som jag har suttit på sedan halv... Fan, 5:05. Och klockan är? 10:05 nu. Ja. Så lunch och öl i jakten på Stockholms bästa sunkpub. Jajamän, absolut. Det blir det. Vi kör. Kolla på glasbuffén. Ooh. Här blir man glad då. Ja, vad härligt. Vi ska väl ha 3 stora stark, va? Ja, men det får vi ha. Och sen så tänkte vi käka någonting också. Ja, men vi vill sitta i solen. Nej, vi kan väl sitta här. Det blir perfekt. Ni vill sitta i solen. Ja, ni vill sitta i solen. Kan vi ta ut här solen? Ni vill gärna sitta i solen, va? Eller? Oh, ja. Tänkte vi ta de här precis. Fall i fall. Ja, men du! Sug. Timman är ju hooked, alltså. Du, jag ska berätta nu. Jag inledde ju min Jack Vegas-karriär på Almtorgets pizzeria i Malmö. Gick inte bra. Jag låg plus. Men du vet, man jagar de stora pengarna så man kan inte plocka ut sådana små smulor. Nej, sen såklart. Efter Strögagillet, det var Brex pizzeria, satt ju 200 kronor. Spela, bara vinst, plocka ut då, 1000 lapp typ. Sen bara, fan, satt in 300, körde på. Vann lite, plockade ut, satt in 200, körde, förlorade dem. Så allt som allt, den halvtimme jag satt på Rex med ett antal enheter i blodet så gick jag 1300 plus. Ooh. Så att speljävlen har tagit mig. Du sitter här och saglar nu. Ja. Men du, 32 kronor, 0,4 liter. Ja, det var Norrlands. Gränges. Det var det Gränges? Ja, Gränges. Mm, Gränges. Det är bra. Får man ta en smak, Niklas, innan vi kollar menyn här? Jag fick inte... jag fick originalglas. Du fick inte originalglas. Brutal Brewing. Ändå lite craft beer-glas. Ja, lite med så. Med loggan, liksom. Ja. Ja, det är en sån riktig... Jag skulle nästan säga att det här är lite... Det känns första anblick. Det känns som att de kan ha köpt upp ett kursande Lion Bars inredning. I form av skolan. Ja, det har du fan rätt i. Men nya sådana bänkar här, det är väldigt fräscht här. Mycket fräscht. Mm. Sen tar vi en varsin rätt. Och sen avslutar vi med pannkakor med surt och grädde från sötsugna. Mm. Ja, jag ska nu ta ingen hyra här. Nej, ingen plankpant. Vi snackade om det vi eller inser vi det i efterhand att den där plankpanten förmodligen gällde om man tog hem. Hemkörning, ja precis. Takeaway planka. Men det är också konstigt att erbjuda takeaway planka tycker jag. Det tycker på Bolonen i Sjöbo. Men då blir det kanske så att man bygger sin egen planka på hemma som får beståndsdelarna så ska du bara kasta in den i ugnen en snabbis så att det blir lite gräddat. Ja, exakt. För olika lådor. Har jag aldrig sett på en planka förut. Det stod att det var en fläskplanka. Så det här är nog fläskkotlett. Karré. Ja. Fläskkotlett. Oh, där kommer det in också, Danny. Oh, jävlar. Och så en liten förrätt. Ja, så fick vi sticks också. Ja. Tack, tack. Mozzarella sticks, 69. Plankorna, 99. Fish and chips, 99. Mozzarella sticks, 69. 366 kronor. Men, Niklas, vi bjuder. Åh, tack. Och ölen, vad blev det? 96 kronor. Yeah. Så det är ju... Igår var jag på, det här är så kontrasternas tillställning, jag var på Mr. French igår, där tydde de ju 15 kronor för andas ju. Ja. Oh, du. Och så kolla här Niklas, han tyckte det var... Så trevligt att ses. Så att han kommer nu hinna med en öl till. Det var nästan så att det såg ut som det är... Du och jag med. Jag suger på den här nu. Det ser nästan ut som det är Niklas som har suttit på stilla på ett tåg i Osby i 2 timmar. Mm. 99 kronor.
är det här precis vad man ska få. Jag har ju ätit värre för 149. Faktiskt. Ja. Och det är en 50% prisökning. Och Niklas kör en ny variant. Skruvar man det så, vad händer då? Du får ju mer. All in. Men kolla här. Det här är ju vitlökssås. Mm. Ser du de små prickarna? Är det pressad vitlök ner, rakt ner i... Jag tror att det kan vara någon slags ost. Tror du det? Salladsost kanske. Ja. Den ser ju fin ut. Du, det här så... Jag blev positivt överraskad när jag började dela den. Den var så jävla spröd och fin. Mm. Och så lite sås till det också. Smakar det bra? Mm. Den smakar ändå som en 179 kronors. Trots att det kostar 99. Ja, den var riktigt bra. Får en smak på salladen här då? Underskattat. Bara slänga på salladskrydda ibland. Mm. Det blir fan jävligt bra alltså. Mm. Kolla, du, den har rest långväga nu. Mm. Jag tar på mig och går in på doodletten. Doodletten. Damn. Jäklar. I himmel. Men ingenting i taket. Den målade de ändå om taket. Men de sket i plattorna. I övrigt är det ju extremt fräftagen alltså. Men den här håller ju verkligen. Kolla till mig. Wush! Niklas. Fan. Nej men. Inte ens kiss. Jo, lite. Fan, man måste ta slut i batteri. Kom igen. Mm. Någon som har spunkat på väggen här? Nej. Eller? Ja, ingen spegel. Skönt. Slipper man se eländet. Ja. Hej Hammarby. Hej dem också. Jag tycker det känns tydligt att stället har ganska nyligen bytt namn till Alien Bar, känns det som. Alltså det känns fräckt. De har renoverat här inne. Men var det inte, vi såg på Google, var det inte den toaletten helt sönderklottrad? Jo. De har renoverat allt förutom kakelplattorna inne på dess. Ja, jag tror de har målat i taket. Men allt annat är där inne i original. Det tror jag folk vill ha också. Jag vill ha det. Mm. Det var rent. Det var städat. Det är plus direkt. Mm, det var plus direkt. Så att det här stället, mycket fräscht, trevligt, prisvärd mat. Nu ska vi promenera vidare. Niklas tipsade om ett ställe som till och med hade en egen flashback-tråd. Så det ser mycket, mycket fram emot. Jag hoppas att den kommer hålla samma nivå som det var för flera år sedan när jag var där. Fan vad jag blev mätt. Det var gott. Kändes som det var precis det man behövde. Man behövde inte en svår burgare, utan man behövde fish and chips. Svinnice. Pommes och fläsk. Ja. Men det här ölstugan Tullen, det är lite för laddig där, Niklas. Det där, ja. Oj. Det där är... Stå här mitt i smeten folk alltså. Folk som tror att det där är sunk. Nej. Det där är ett etablissemang som vet hur man prissätter. Ja. Ja, men de har det gillar fina, man inte. Nej, de har såna fina lampor och sånt i taket också. Det är sämre. Jag kör ju rätt glas vid rätt. Ja. Nej, tack. Vi går ju förbi Lion Bar, Danny. Ja, men vi känner att... Alltså, vi vet om att det är en sunkpub. Ja, det är en franchise liksom. Ja, men precis. Så att... Det blir lite som att, okej, vi har testat burgaren på Max. Nu har vi testat burgaren på Max. Här har vi Beer and Play, Retro, retro. Och Hirschenkeller. Men, som du sa om Lion Bar. Ja, visst. Vi har varit på Retro. Ja, men har vi varit? Vi har varit på Hirschenkeller. Men Retro, det svider att gå förbi Retro, va? Det gör det. Ja, det gör ju det. Det tar emot. Men du sa Thai Tiger och jag vill ha en Thai Tiger. Ge mig en Thai Tiger. Jag tänker bara på den tigern som du... Ja, det var kanske ett lejon du fotade i Thailand. Nej, det var en massa tigrar. Uppstoppade tigrar som de i Vietnam hade fått från Ryssland eller sånt. De kommunister har delat med sig av fula uppstoppade djur. Här kommer bilder på dem. Vad heter sån? Markis, men just den där, vad heter den liksom formen? Det är lite så hotell... Nej, stängt.
Nej! Nej! Han ser ju helt igenbummat ut. Eller finns det inte... Det lyser där inne. Där är någon som springer runt där inne. Klockan är ändå 14 en fredag. Ja. Om vi avslutar det här... Öppna 15! Nej! Ja, men det är en timme. Det blir perfekt att ta vi det sen. Det blir jättebra, för det här kommer kulminera resan. Det kommer. Men det finns vid sinken. Det finns vid sinken. Helvete också! Det blir bra. Men helvete, jag blir så jävla besviken, det är det. Men jag blir så jävla besviken. Nej men fan, släpp mig. Grabbar. Nu, kolla. Nu har det gått 1,5 timme. Ja, för fan. Där är den öppen. Där är den öppen för oss. Tiden går snabbt när man har roligt. Åh, thailändska tigern. Det känns som det har lite olika namn lite här överallt. Ställ nummer 2 i detta avsnittet, men vi har ju med ett avsnitt emellan. Jajamän. Du, ta kortet där, ta kortet. Och det är det de vill ha. Tre stora stark. Ja, tack. Gå in nu. Vill in. Åh, jävlar vad mörkt. Det är stort stark. Vad vill ni ta? Vi har thailändska stora flaskan och Heineken. Är den billigaste? Billigaste är det de Heineken. Ja, men då kör vi det. Betalning för det eller? Kort, ja. Du, det var det stivaste jag varit med om. Vi pratar Niklas på sån... Jävlar! Du, 69. 69 kronor för en sån. För en fattig Heineken. Du, det här måste vara det godaste bärs. Vänta, jag ska smaka. Det var vanlig jävla Heineken. Herre jävlar, ta den här båset här. Ja, här får vi sitta här under tigern. Men det ser ju som den tigern som du har. Tjena, vad är det billigaste ölen den? 69 kronor? Ja. Vad kostar Singa? Det är 110. 110? Ja, det är 63 centiliter. Inga halvliters flaskor? Nej, tyvärr. Okej. Okay. Jo, det finns stor Heineken. Ja. Och också det kostar 80 spänn. 80? Det ni inte känner av, ni som inte har varit här, är ju att där du kommer in, det är fuktigt här inne. Mm. Det känns som att du är på väg in i ett omklädningsrum på ett badhus. Så fuktigt är det här inne alltså. Det är sjukt fuktigt. Och ändå kostar det 69 kronor från Heineken. Jag trodde vi skulle få 33 spänn för en Norrlands på glas liksom. Med tanke på inredningen och det här går ju verkligen upp i någon slags ledning. För att det är så jävla sunkigt där inne och det är svindyrt. Plus direkt. Ja. Plus direkt. Killen i baren är jävligt stilig också med sin mustasch och sitt fixade hår. Men Jesus alltså. De är lod här. Men allting här inne. Målning. Obligatoriska. Ja, det är ljud. Och sen var någon på semester fick med sig 2 jävla paraplyn hem. Och hängde upp dem där. Fram med snusklampan direkt. Alltså här har någon blivit avrunken. Här har någon bara suttit och bara, can I finish? Can I finish? Ja men här, de har avslutat tillbaka i lillhyllan här. Allting här inne, och sunkstandard är plus direkt. Mm. Alltså, men det känns ju som att vi äntligen kommer man tillbaka till lite sunkpub. Förutom detta är sunkigt, men det här är... Det är någon ny ägare som har bestämt sig för att nu ska vi casha in. Men gott med öl. Är du paff där? Ja, men jag är lite mållös faktiskt. För jag trodde att det här skulle liksom vara... Vårt? Ja, men 39, 49 kanske. Du hittade till och med en kontorslokal bredvid. Ja, exakt. Det var ju... Du var sugen. Ja, jag var ju spekulant.
Du börjar så. Tänk om slags på en gege här och så har vi ja, grejer. Det kändes så tydligt. Längst bak så var det så en tydlig avdelning. Man kunde ha lite kontor liksom. Väg i väg med detta stället. Ja. Och så bara här blir vår hemmapub. Exakt. Det går inte. Ska vi betala 69 kronor från 33? Inte. Ja, vi kan få lite... Nej, det går inte. Vi kan få lite stammisrabatt. Ja. Vi får 59. Ja. Det nej, det går inte. Sen så kan man ändå känna... Hade vi varit där med Habba nu exempelvis. Så hade han ändå gått fram till väggen där. Den hade jag kunnat tänka mig på badrummet faktiskt. De lampar. Vi har funderat på lite så thailändsk stil inne på badrummet där uppe. Habba åker till Thailand en gång. Bara, den där gubben ska måla. Du är ju bäst i vårt gäng på att kissa. Ska vi gå och pissa? Oh. En sista liten sån. Fyra droppar, du dricker upp alla dem just nu. Nej, men det tar man som efterkiss-slurken. Känner inte avlopps... Jo. Det luktar så jävla mycket avlopp. Från... Var det Niklas som... Nej, men det kommer sån jävla... Sunkelito. Självspolande pissoar när man kommer in. En sorts anordning kanske när man öppnar dörren. Eller så kan det bara vara på en timer. Snyggt! Oj, här har det hänt grejer. Undra vad som har slängt ner en jävla... Slängt ner en flaska där kanske eller någonting. Ja. Okej, den här spolar hela tiden. Ja. Ändå välklottrat. Bra, vill jag säga. Här, den spolar hela tiden. Det är hit allt Stockholms vatten går, tror jag. Ah, där har vi den. Och så efter kissslurken här. Mm. När lampan är tänd kör pissoaren hela tiden, så den spolar hela tiden, så jag skulle säga att kanske 57% av Stockholms vatten går till thailändska tigern här på Hornstull. Jag skulle säga ändå en stark 4 av 10 på det toabesöket. Kramoväskan har inte jag sett innan. Har du sett kramoväskan? Det gillar jag. Ja, det hade varit något för Teo. Mycket bra. Det hade varit något för Teo. Nu är vi klara här. Ja, men det är vi absolut. Alien Bar skulle jag rekommendera framför detta. Mm-hmm. Det är helt nyrenoverat. Alltså jag är så förvånad. Detta är nog en av mina största mindfucks i jakten på sunkpubbar. Alltså det ser ut som att det är så nedlagt. Sen 4 år tillbaka. Jag ska bara stänga dörren. Sen kommer man in till ett ställe som tar lika bra betalt för en stor stark som på en fine dining restaurang. De tar 69 kronor för en 33 centiliters Heineken. Och när du kliver in så känner du direkt hur, alltså när du andas, det är så jävla fukt. Det är nästan som man fryser nu när man kommer ut. Ja, det är lite badhus när du går in där. Det är så jävla fuktigt. Det är rätt så härligt ändå, tycker jag. Plus direkt. Allting är plus direkt. Men till alla andra som tittar på videon. Vi finns på Facebook. Ja. Vi finns på Instagram. Mm. Vi finns på TikTok. Vi har en webbshop också. Slash.gg. Köp alkoholromantiserande kepsar och t-shirts. Glasöppnare. Ja. Ses på slash.gg. Tack så mycket. Lämna en kommentar. Har du varit på thailändska tigern? Vad var din upplevelse? Och snälla, pryla inte oss.